Hej på er och välkomna ska ni vara till My Bohemian Mess. Idag så kommer jag ta itu med det här rummet. Det här rummet har egentligen bara fått stå och förfalla i min lägenhet. Jag bor i en trea och som mina vänner och min familj har kallat det, så har det varit ett skräprum hittills. Jag har liksom bara tryckt in allting här som jag inte vill se. Flyttkartonger, påsar, alltså det har varit kaos. Jag har rensat ut allting här nu, för jag vill inte ens visa det, jag skäms så för det. Så nu är det förbi och det här rummet kommer förvandlas till en ateljé/studio. Men jag ska alltså måla om det här rummet idag, har jag tänkt. Det är jättefula tapeter. Nu har jag sån fotobelysning här inne så att tapeterna ser nästan fräscha och snygga ut. Men nej. För det första är det inte så bra tapeterat, den som har gjort det innan. Jag tror man har använt billigt lim eller någonting, för det är nästan så att tapeterna åker ner. Jag har fått åtgärda det med lite lim i skarvar och sånt där. För jag orkar inte stå och dra ner alla tapeter. Och jag vill inte måla det här rummet vitt som jag gjorde i köket, om ni kommer ihåg det, utan jag vill inspireras av vårens trendkulör rosa, puderrosa. Alltså inte åt det cerisa hållet och inte heller riktigt åt bebisrosa balletthållet. Utan jag har varit ute efter en pudrig rosa ton med något grått inslag i. Okej, här är färgen och den ser... I det här ljuset nu så ser den nästan vit ut, eller grå ut kanske. Den kommer bli någon nyans mörkare när den torkar, för när den är blöt så är den lite ljusare. Och jag tycker att den här är jättefin. Alltså den är väldigt, väldigt, väldigt ljusrosa. Det finns lite inslag av blå och grå i den, vilket jag tycker om. Men jag kör igång nu helt enkelt. Färdigt. Jag är så nöjd med resultatet. Det är svårt att fånga den här rosa nyansen på film. För det är som att kameran hela tiden vill balansera upp vitbalansen och göra väggarna mer vita än vad de är. Så att nu i bakgrunden här så ser det säkert vitt ut. Men tro mig, det är väldigt rosa. Och jag är super, super nöjd med resultatet. Jag tycker redan nu att det börjar bli väldigt mysigt och hemtrevligt här inne. Jag har nu satt in ett skåp som jag fyndade på Röda Korset för 25 kronor bara här i bakgrunden. Och jag har även liksom försökt skapa något slags stilleben på den. Och om du vill ha lite tips och tricks för hur man kan skapa sådana här stilleben i inredning, så spana in min video om det. Där ger jag massa bra exempel för hur det går till. Och det som saknas här inne just nu, det är kanske liksom någon matta längre fram på golvet. Det saknas skrivbord. Och det är på G. Så jag har lite svårt att bestämma mig hur det skrivbordet ska se ut. Jag vill ju gärna såklart fynda något på second hand också. Men jag har en idé om någonting som skulle kunna fungera. Och det får ni se i samma fall lite längre fram. Hoppas att du tyckte om den här videon. Om du gjorde det, får du jättegärna ge en tumme upp. Alltså gilla den. Kommentera här under om du vill se något liknande i framtiden. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Det skulle betyda allting för mig. Ni får ha det så bra, så hörs vi snart igen. Hejdå!